Hej och välkomna till min nya YouTube-kanal, jag heter Linus. Och här kommer jag posta allting som har med flyg och film att göra. Just här så är jag och min son Alexander på Aeroseum i Säve strax utanför Göteborg och provar lite Viggen-simulator. Någonting som var riktigt roligt var att man kunde gå på en guidad tur och då kunde man se de här två C-130 Herculesplanen som är numera utanför flygmuseet. De hoppas på att kunna spara ett av planen här och ha den på museet och bygga en liten hangar. Så vi får se hur det kommer gå. Och här fortsätter tåren och där får man se de här två dörrarna som man kan öppna. Det väger 19 ton styck och drivs på de här hydrauliken som man kan se här bakom. Och du kan öppna dem här faktiskt än idag. Kostar bara 3000 kronor och då kan du få lite toppiga musik till det och lite annat smått och gott. Så att om du har de pengarna och ska vi öppna de här två dörrarna så finns det möjligheten. På flygmuseet så kunde vi hitta rätt många grejer. Bland annat den här rymdavdelningen som vi kunde hitta. Vi var där ungefär 5 timmar än vi har varit där många gånger innan, så det finns alltid någonting att kolla på och någonting att se. Någonting nytt för den här gången var den här Gripen-modellen som hänger i taket och den hänger bakom då Viggen och Draken och tunneln som finns i samma tunnel här som du ser. Det här är då Viggen. Bakom den så är det Gripen-modellen som hängde. Här har vi Draken och så blir Draken igen. Och en till Viggen. Jag hoppas på att de ska få dit en Gripen någon dag, men vi får se. Är du beredd? Jag är beredd. Har ni sett det här klippet så här långt så får ni gärna en like och kommentera gärna vad ni skulle vilja se i nästa klipp. Och tills vidare, flyg lugnt och ha en fantastisk dag.